Olle Jönsson, 66, är årets veteran i TV4s helgunderhållning, Så mycket bättre. Lasse Stefanstjärnan tar plats bredvid andra artister som Måns Zelmerlöw, Anna Ternheim och Albin Lee Meldau. Väldigt spretigt är det. Jag var åldermannen där inne, kunde varit farfar till en del, haha. Ändå blir det så jävla bra, säger Olle Jönsson, som efter årsskiftet är aktuell med en stor konsertturné tillsammans med Lasse Stefans, till Nöjeslivet. Dansbandsångaren förklarar att det länge varit en dröm för honom att medverka i showen. Jag är ett stort fan av programmet, och tycker det har varit mycket fina upplevelser. Största upplevelsen var när jag fick se Magnus Carlsson sjunga Eternal Love. Det var fantastiskt, säger Olle Jönsson. Nej, faktiskt inte. Hade det varit första gången så hade jag nog tyckt det. Men nu har man gjort så mycket så man vet att de finns där, och då tänker jag inte på det. Man bara gillar läget och vet att man vill göra så bra TV som möjligt. Som artist har man ju ett bekräftelsebehov, och gillar att synas. Annars hade man inte valt det yrket som jag gjort. Man får ha en ödmjuk attityd. Det dröjde 8 säsonger innan, Så mycket bättre, fick sin första medverkande ur dansbandsgenren, när Kikki Danielsson 2017 bröt ny mark i musikprogrammet. Efter Danielssons medverkan har även artister som Christer Sjögren och Kasper Jainbrink bjudits in till programmet. Olle Jönsson håller med om att fler dansbandsartister borde fått chansen under de första 7 åren. Jag tycker egentligen att det skulle varit ännu fler redan ända från början, säger Olle Jönsson till Nöjeslivet. Han fortsätter, vi har ju hur många som helst som varit en stor del i det svenska musiklivet. Nu blev det ju Sven-Ingvars i och med att Oscar Magnusson var med, men vi har ju flera exempel som Sten och Stanley, Flamingokvintetten med flera. Ja, Christer, Kasper och de andra har försökt räta upp det för dansbanden. Det är trevligt. På TV4 menar man dock att dansbandskvoten har fyllts på bra på senare år. Ja, vi har haft Kikki Danielsson som kommer från dansbandskulturen, även Christer Sjögren och nu sist Kasper Jainbrink har varit med. Så där håller jag nog inte med Olle, skriver Martin Nygren, producent på TV4, till Nöjeslivet. We'll be right back.
Thank you.